sett en sjöfågel som flyger den. Åh, har du sett en ubåt som kommer där? Jag har varit i en ubåt många gånger. Oh, what a charming thing's a battle! Oh, what a charming thing's a battle! Oh, what a charming thing's a battle! Trumpet sounding, drums are beating. Trumpet sounding, drums are beating. Crack, crick, crack, crick, crack, crack, crick, crack, the cannons rattle. Crack, crick, crack, the cannons rattle. Every heart with joy elating. Every heart with joy elating. Det var väl med för något. Nej, det var en sån där frisk hurtbulleklubb som är ute och springer. Otroligt mesigt. Men man kan sitta i en stor läderfåtölj och dricka rom istället. Berättade den där gången när jag var i London och skulle göra reklamjobb för Bacardi. Så när vi träffade gruppen så plötsligt dök bröderna Bacardi upp, och det är inte ofta de visar sig eller man får träffa dem. Bröderna såg ut som typiskt karibienbor, ser ut som Bob Marley fast äldre. Men så hade de med sig en massa olika rom som vi skulle testa för att veta vad vi skulle göra reklam för. Och sen var det en lång provningskväll, och dagen efter när vi satt och skulle börja så hade jag satt vi där och försökte vakna till, och då gjorde jag en teckning på en låtsasannons med huvudvärkstabletter och Bacardi-kapsyler och sånt som såg ganska roligt ut. Och då i den där på morgonen så dök bröderna upp igen, och det var sådär liksom världens överraskning. Och den här teckningen var lite generad, men han tyckte den var jätterolig och tyckte, åh, den kan jag väl ta med mig hem. Ja visst, ja, det kan du gärna få göra. Ja, den vill jag ha på kontoret, sa han då. Så att, och sen åkte vi hem till och fortsatte med kampanjen, och sen fick vi höra att han hade tagit med den hem istället och satt upp den över matsalsbordet i sitt hus hemma. Så nu har man lite konst hemma hos honom. Fin strand det här. Det är härligt med det här steniga. Påminner om en strand i Spanien där vi var när vi var små. Och när vi låg en morgon när vi hade gått ner och lagt oss, så plötsligt kommer en gubbe springandes med vit skjorta och svarta byxor och svarta skor som far allt vad han kan förbi oss och ut längs stranden. Och så plötsligt så kommer det en bil körandes ut på stranden och kör i fatt den här killen. Och när de har kommit i kapp så hoppar det ut två gubbar, och den ena tar fram en jättepistol och siktar han kort, och så skjuter han den här gubben mitt i ryggen. Och så öppnar de bagageluckan och kastar in honom där och stänger, och så kör de iväg så stenarna ryker om det igen. Han kanske hade tänkt att hoppa i vattnet och simma därifrån.